Nu har ni 30 poäng, Alexander, och ni har plus 3 i målskillnad. Gais går som tåget här i slutet av Allsvenskan. Det är roligt att vara Gais-tränare nu här på senhösten, men att vi har 5 matcher kvar och vi är inte nöjda med det här, utan vi fortsätter att köra på bara. Det är bra, Alexander. Grattis till 3 poäng. Ja, jättetack. Alexander Axén är mycket lycklig Gais-tränare, och det är klart, som man säger, lägger över lite till Andersson, att det är lätt att vara Gais-tränare när det går så här bra. Han har verkligen kämpat med det här laget hela säsongen. Alexander Axén fick ju in Benny Lennartsson då till sin hjälp, men man ska veta att det är fortfarande Axén som har huvudansvaret i klubben. Men Benny Lennartsson, sen han kom till föreningen, så har mycket positivt hänt, inte minst då på fasta situationer, och så har Andersson också kommit igång på allvar. 3-0 alltså, en ganska övertygande Gais-seger ikväll, men nog gjorde Örebro ett försök i början av andra halvlek innan då den här mannen, Wanderson Dokarmo, gjorde 2-0. På visserligen då Örebro slarv lite onödigt, men nu har vi med oss då Juan Heive, tolk, och Wanderson Dokarmo. Vi börjar med att fråga, hur känns det att producera för 4:e matchen i rad? Como é que é fazer gol o 4º jogo um atrás do outro? É fantástico. Agradeço a Deus por esse momento tão maravilhoso e depois meus companheiros. Não sei nem como explicar, sendo muito, muito especial para mim. Ja, det är fantastiskt. Jag kan bara tacka Gud för det och all stöd från lagkamratet och ja, alla i ledning och så. Ditt 2-0-mål, Wanderson, vi tittar på det här. Vad har du att säga om det? O seu segundo gol, conta um pouco dele. Ah, o zagueiro veio em cima. Eu pude dar um banho nele. E depois outro drible e fazer um lindo gol. Ah, só tenho que agradecer a todos por esse gol. E o Matias também pelo primeiro gol. Ja, det är mittbacken som kom till mig och så gjorde jag en liten chip över han och ja, så var det ju bara att lägga in den och få tacka Matias för det målet också. Så även måste vi ju se på det här 3-0-målet där du visar otroligt fast teknik. Tercero gol que você mostra muita técnica. Och vi här i Sverige tycker det är väldigt... Deus me deu esse dom. E eu tô podendo usar ele junto com o Gais. E o Gais está subindo na tabela também. Isso ajuda muito o meu trabalho, mais ainda. Ja, jag tackar Gud ännu en gång för att det är han som har gett mig de här målet, och jag vill tacka Gais för allt. 3-0-målet som du gör, Wanderson, vi här i Sverige tycker att just att avsluta med en tåpaj är väldigt brasilianskt. Vad har du att säga om det? Terceiro gol que você dá um alla Ronaldo, muito brasileiro, o que você acha disso? Já vi muitos brasileiros fazer isso, até Zlatan também, e hoje eu tive a felicidade de fazer do mesmo jeito. Ja, jag har sett många brasilianer som gör det, men jag har också sett Zlatan gör det, så det kommer jag fortsätta med. Grattis till ytterligare 2 mål och 3 poäng för ditt Gais, Wanderson Dokarmo. Parabéns com 2 gols e 3 pontos. Tack så mycket. Och resultaten då från den 25:e omgången i kväll har AIK besegrat Djurgården 2-0 på Råsunda, och Halmstad Elfsborg 1-2 ska vara slut på Örjans vall. Och imorgon